nya ben. Kommer och skriker i Frälsningsarmén på Guds bekostnad, lever prästen. Men det är du som betalar festen. Och är det något dörr terror? En slämmig torsk med KSMB, och dessförinnan hörde vi Dörrterror, även det med KSMB. Det var förresten första gången jag lirade sax, men det behöver jag kanske inte säga, för det hördes säkert.